Tack så mycket. Tusen tack. Ja, jag heter Magnus Johansson och spelar trumpet. Har ni sett en trumpet förut, barn? Har ni gjort det? Har du sett en trumpet förut? Ja, det är ett rackans instrument faktiskt, får jag säga. Det tar lite tid innan man liksom får lite ljud. Vet du när jag börjar spela trumpet? Jag har inte börjat spela ännu. Snart. Har ni det bra här? Åh, vad roligt. Har ni fått godis? Nej. Jag har inte fått något godis ännu. Yeah, no, I'm gonna say.
my papa. Oh, my papa. Han var en oförjätlig man. Oh, my papa. Var en förnämlig konst när han löpte på lina i en dråplig virveldans. Och som han log, hans mun den var så bred och ögonen lyste klart som diamanter. Oh my papa, han var en oförjätlig clown. Oh my papa, han var en man med glans. Tackar, tackar. Det var ju härligt alltså. Det, visst, den fungerar den här gamla trumpeten. Suddats ut